Hej, välkomna till Super Mario Maker 2. I förhållande så gjorde jag lite mer jobb här hos Taskmaster. Jag gjorde, nu ska vi se, 5, 6 och 10 och 11. Sen är det så att jag har lärt mig något nytt nu. Det är att vissa banor upplåses bara när man har byggt vissa grejer. Och det märkte jag nu att de här poppar upp, 9, 8 och 7. De hade jag ju inte upplåst än i förhållande till att jag borde gjort dem egentligen, men jag hade inte upplåst dem för jag hade liksom inte, jag hade inte börjat bygga det här skitet. Så ja, men just det gjorde vi också i förhållande till att vi började bygga main hall, first floor. Men yes, nu i alla fall så ska vi gå in här igen. Och ja, vi gör väl de här då, 7, 8, 9 och sen 12 förmodligen. Så vi börjar med bana 7, Swinging Claw Ropes Course. Yo, this rope course I made is straight up sloppy. I'll pay anyone who can make it to the end. Once you get hooked by a swinging claw, tilt the L to swing and then press B to go flying. Okej. Okay. Celebrity MC var det som hade gjort den. Trevligt. Då gör vi så att vi klarar av den här banan. Jag har redan gjort den kan jag säga. På min egna fil. Så jag har redan sett det här liksom. Men ja, den är ganska kul den här banan. Vi ska se. Det är bara liksom bara hoppa över hit. Här måste man bam. Oj, jag fejla. Sådär ja. Den är ganska nice. Oh, stjärna. Nice. Då kan vi lägga ruschen. Oh yeah. Easy win. Oh shit. Det gick nästan illa där alltså. Jag tror, alltså, jag vet inte hur mycket coins vi kommer behöva i slutet. Men jag tänker att det kan vara bra att ta ganska mycket coins ändå liksom. Så jag tänker att jag tänker ta helt okej mycket coins liksom. Jag fick en 10. Det var ju gött. Tar de här två med. Så där ja boys. Okej. Okay. Trevligt. Ja, ganska lätt bana. Det var väl en enstjärnig tror jag. Så inte så konstigt. Hur mycket coins fick vi? 150 plus 50. Så 200 ungefär. Nice. Då har den börjat byggas på lite mer. Ja. 14% har vi just nu. Då går vi in och gör andra banan. Shoe stopper, okej. These shoe goombas are too much. But the kicks they're rocking are useful because they let you walk on spike traps. The shoes probably don't smell great, but you can always press R to take them off. And if you find a big shoe, you can slam down by tilting L in the air. Okej, okay, celebrity DJ. Nice. Då så, då försöker vi på oss denna banan med då. Vad är för stil? Det är Mario Bros stil, okej. Okay. Nice. Jag tror jag började på den här, men jag tror inte jag klarade av den. Jag gav upp typ för jag dog två gånger eller någonting. Nej men eller jo förresten. Nej jag klarade av den här förresten. Jag var nog nästan jag inte klar av. Skitsamma. Nu är vi i alla fall i en sån här sko och det är nice. Man kan hoppa av också så det är. Nice. Ja, då går vi in i det här röret och så kollar vi vad som finns. Vi ska se. Här gäller det egentligen att, oh shit. Där fick vi en liten smäll. Aj, en till. Trevligt. Okej, okay, ja men det gäller att liksom ta det lugnt här tror jag. Inte ha för bråttom. Bam, nej, fick jag inte en hit, hallå? Får jag inte en hit för det där? Vänta. Så ja. Easy win. Här kan vi bara boink, boink. Wow. Sådär ja. En liten checkpoint där också, gött. Wow, nu har vi en stor sån här. Då kan vi ground pounda, så här. Boom. Då kan vi få en 10 här, det var ju skönt. Oh, tjena. Right, bam, boom. Här har boom, oh. Okej, okay, lite coins här. Nu är jag fast här och jag får väl ta mig upp här. Please, kom igen. Sådär ja. Boink. Nice, ja, det här var ganska lätt faktiskt. Oh shit, det var den här. Nu ska vi se här, boom. Där fick han, ja, han blev destroyed. Helt enkelt, oh. Nice, vad finns här inne? Ingenting. Inte det heller. Trevligt. Vi gör så här. Oh shit. Okej, okay, vi går in hit bara. Det här var en ganska lätt bana ändå. Som typ alla andra har varit också. Puh. Oh, det var nice. Okej. Okay. Mm. Easy win. Easy win. Vad ska man säga? Det var en ganska lätt bana. Men jag tror att nästa är ganska svår. Vi ska se. Men yes, vi fick ändå 178 spänn. Helt okej. Okay. Jag vet inte, kan jag börja bygga? Jag tror inte jag kan det förresten. Nej, det kan jag inte. Jag måste vänta tills jag är klar med main hall. Så är det.
Men yes, då gör vi The Keymaster. Den är, ja, det är en trea faktiskt. Okej. Hey, so I'm at a ghost house. I'll pay anyone who can make it to the end. Here's a little hint. You'll need 4 keys. More if you want to get the true ending. Wink. Okej, okay, så det är Agent 2 som gjort denna. Jag kan säga att jag började på denna, men så sket i det, för jag vet inte, jag orkar inte någonting. Men ja, nu är det verkar som att det är Mario World style i alla fall på denna. Den är lite krånglig den här, kan jag säga. Här får vi en svamp. Det är nice. Där inne har vi en nyckel. Men vi kan inte riktigt få den än. Vi ska se nu. Jag tror att man bara ska göra så här faktiskt. Oj, ta med denna. Upp hit. Och bara liksom lägga ner den. Sådär. Och så bam. Easy win. Då kan vi gå in hit. Och då kommer man till det här stället. Och det tar ju en stund att komma dit. För det är många nycklar vi behöver. 4 stycken sa han väl. Agent 2. Eller hon, vem vet. Det vet man inte riktigt. Men ja, man ska ju liksom gå åt de här hållen och ta med sig någonting. Vi får se, var behövde vi en trampolin? Jag vet inte. Kanske. Om vi lägger den, oj, whoops. Om vi lägger den här. Och så lägger vi den också där. Då kan det hända något. Ska se. Wow. Jag tror det var rätt val faktiskt. Så ja. Gött, då har vi en till nyckel. Alltså det är ingen idé att gå tillbaka till dörren nu egentligen. Och använda nyckeln liksom, utan det är nog bäst att... oj, det var inte meningen. Ja, jag vill ta väl en P-switch då. Det är nog bäst att liksom bara ta alla nycklar först och sen dra bort. Nu ska vi se, nu tror jag behövde en liten powerblock här. Jag kanske kan klara den då. Tveksamt va? Vi går, oh shit, vi går och hämtar ett powerblock först. Jag får inte ta sönder denna gången. För de respawnar alla powerblocks och sådär, så det är gött. Där har vi den. Ska vi se, sådär. Men det är väldigt många rör, tänker jag. Kan det verkligen bara vara powerblock, eller alltså 4 nycklar, jag vet inte. Vi drar upp hit i alla fall. Så, och så bam. Kan vi ta den? Då har vi 2 nycklar hittills. Men, ja just det, vi har redan fått den nu för sig. Jag vet inte riktigt hur de vill. Ja, men där behöver vi, där är det så, ja, man ser lite vad som kommer komma i rummen. I den var det ju liksom notblock. Här har vi såna fiender och här ska vi ha lite virvelvindar. Vad ska vi ta då? En P-switch, det har vi inte haft än va? Jag tror inte det. Vi kan testa det i alla fall. Så får vi se vad som kommer i det här rummet. Nu ska vi se. Men här behöver vi typ ingenting ju. Det är bara att... Eller jo. Vi måste lägga någonting så vi kan... Okej. Okay. Då är jag med. Typ en trampolin. Eller ett powerblock kanske. Mm. Eller räcker det att lägga den där? Ja, det gjorde det faktiskt. Nice. Då så. Då är det bara att ta nyckeln. Och så sticker vi tillbaka ner i röret. Nu ska vi se då. Då får vi gå till andra sidan och se vad som kommer där. Vi ska se. Mm-hmm. Där kommer det vara såna. Jag tror vi ska ta en P-switch. Nej, jag tror vi ska ta denna faktiskt. Trampolinen. Jag tror det är det. Vi testar det i alla fall. Om det inte är det så är det inte det. Jo, men det känns rätt va? Det var nära. Nu ska vi se. Eller räcker det bara vara en gud? Det gjorde det faktiskt. Nice. Då behöver vi ingen trampolin. Men vi kan ha med en till nästa sån här i alla fall. Det gör väl ingenting. Det kommer vara lite sådana block här inne tydligen. Hmm. Jag tror jag vet vad jag måste göra. Jag tror, det är ju en här. Jag tror inte det är så lätt va? Nej, det var bara en coin. Okej. Okay. Jag tror vi måste göra så här. Yes. Det var ju free. Vad kan vi behöva sista? Jag tror det kommer vara... För det var ju sådana där liksom. Sådana som försvinner när man har P-switch. Så det borde vara P-switchen på den här sista. Vi testar det i alla fall. Kom igen. Det verkar som att det är det faktiskt. Vilken är det? Inte den. Inte den heller. Då är det denna säkert. Easy win. Så ja. Då har vi... Hur många har vi? 6 stycken tror jag. Jag vet inte. Det är lite svårt att räkna. Men jag tror jag har 6 stycken just nu. Så det borde ju räcka. För nu har vi liksom tagit alla som vi kan ta typ. Vi får hoppas att det räcker. Vi testar här med dörren.
Så får vi se, det borde räcka. Vad är det för rör? Fast, aha, okej, jag är med. För här, nu behöver vi en, två, tre nycklar för det här. Då får man en, ja, då får man vanliga ändringen. Men om man går upp hit, då kanske man, ja, då kan man använda de andra här då. Och ska man få ännu mer coins, antar jag. För vi kommer väl ha tillräckligt nu, va? Nej, ja. Det fattas en. Det fattas en coin, eller en nyckel. Skit också. Det var ju inte kul. Vad kan jag missa missat den då? Jag testar alla rör. Det vet jag. Ska man gå tillbaka, frågan? Jag går tillbaka och ser om jag kan hitta den, så syns det när jag har gjort det. Okej, så jag kollar på en video faktiskt, för jag letade lite och jag hittade ingenting. Eller jag tänkte faktiskt att det skulle vara så, men jag testade aldrig det. Man skulle i alla fall ta med sig en trampolin upp hit. Jag testade det så här typ, testade att försöka komma upp hit. Det gick ju inte. Men om man tar en trampolin, då klart, då kommer man ju upp hit liksom. Sådär. Och ja, det är så man klarar det. Men nu ska vi se här. Nu då? Nu vet jag inte. Aha, det kommer ett powerblock. Vad gör det? Jag vet inte. Ett till powerblock. Oj. Vi kanske ska typ... Det var inte så himla lätt som jag trodde alltså. Okej, så jag kollade lite mer på videon. Och man skulle tydligen göra så här. Kasta in den liksom till honom. Nej, vänta, vi ska se. Måste få lite fart, tror jag. Så. Nej, missade ändå. Där kanske. Så ja. Nu kommer den jaga Mario. Och det är det vi vill. Då kan vi göra så. Och så kan vi styra den på något sätt, tror jag. Vi får hoppas här, okej. Och så tar vi... Oj, whoops. Jag felade. Vi ska se. Kom igen nu. Jag vet inte om vi kan ta damage från den. Det vill man ju inte kunna. Nu ska vi se. Kom igen nu. Nu borde det inte vara så himla svårt. Där har vi den, hörni. Så ja, easy win. Då gör vi så här, för nu kommer jag ta en summa med dörrarna. Vi kör lite timelapse tills jag är framme. Okej, så där, nu kör vi den sista nyckeln. Och så plockar vi upp våra coins. Wow. Vad händer? Jag vet inte. Vi får lite coins i alla fall. Det är skönt. Yes, jag antar att vi kan gå ner hit då. Vi fick ett par coins i alla fall. Vet inte riktigt om det var värt det, men... ja. Skitsamma. Nu gör jag det. Nice. 79 fick vi då alltså på den här banan. Plus 200. Som completion, alltså för att vi klarade av den. Så det var ju bra. Many profit. Yes, 279 spänn. Nu har vi 700, hörni, det är bra. Men vi kan inte börja bygga på mer på main hall än. För vi, ja, den måste bli klar först liksom. Så nu kör vi den sista banan då som vi ska göra nu. Och det är banan nummer 12. Tunnel to the dark side of the moon. Okej. Okay. I think I tunneled all the way to the other side of the moon. Because everything is upside down there. It's pretty neat, but kind of disorienting. If you want to slide down a slope, you gotta tilt L up. Okay, mischievous mole. Okay. Så nu ska vi till baksidan av månen då alltså. Det var ju intressant. Och jag kan säga att denna banan, den har jag faktiskt aldrig gjort. Så det skulle bli intressant. Det verkar som att vi kommer kunna gå... Fast nej. Det stod ju att vi skulle vara typ så här... att vi skulle gå upp och ner på något sätt. Hur vet jag inte, men vi går väl upp hit antar jag. Nej. Det här vet jag inte alltså. Det här kan bli tufft för mig. Oh shit. Alltså, det skulle vara nice att bara typ så här glitcha där genom att typ... Oh, just man måste slida genom att trycka upp nu, vad weird. Shit. Oh, ja. Tänk om man, alltså, om man typ skulle vrida på... där kommer jag ju dö ju. Hur ska jag göra det? Jag tror inte jag kan gå dit. Ja men typ så här, gör någonting med tvn så att den vrids upp och ner eller någonting. Det hade varit nice. Ja. Nu tror jag att vi är tillbaka. Yes. Då kan vi gå tillbaka hit och... Oh! Okej. Intressant. Då kan vi bara göra så här tror jag. Så ja, nice. Kanske vi får någon en liten svamp. Helt okej. Trevligt. Då sticker vi.
Okej, okay, då behöver vi ett skal för det där, men det skiter vi. Här då. Vi har ju skal här nu faktiskt. Ska vi... vi går tillbaka. Det är nice. Alltså vi behöver typ alla coins vi kan få, tror jag. För det här... Jag kollar lite om spelet och tydligen så är det 100 banor. Oops. Klickade lite för sent. Ja, ja. Skitsamma. Vi kör på igen. Men alltså, det finns typ så här 100 banor i det här spelet, så det är ett ganska långt spel ändå, det måste jag säga. Så det ska ju bli kul att komma dit till slut, kanske. Det kommer ju ta en stund, men ja. Jag har räknat ut det faktiskt. Om jag kör 4 banor per avsnitt så kommer det ta ungefär... jag tror det skulle bli typ så här 25 avsnitt. Vilket inte är jättekonstigt, om man tänker efter lite. Jag menar, 25 gånger 4, det är 100. Så, ja. Där får vi inte gå. Frågan är om vi kanske kan, om vi gör så här nu och drar tillbaka dit nu när vi är stora, kan vi få typ en eldblomma då kanske? Ska se. Yes, det kan vi. Gött. Då är vi overpowered just nu. Trevligt, då behöver vi inte ens en skal för det här. Nice. Easy win. Easy win. Okej, okay, nu får vi göra så här. Få bort honom. Så här. Så kan vi inte bara typ fortsätta här nu? Det borde ju typ kunna gå egentligen. Jag vet inte. Wow. Shit, vad konstigt. Oh! Nice. Vi kan väl göra så här då. Få en liten one-up. Trevligt. Då får vi dra hit. Shit, vad weird det här känns. Nu måste vi vakta oss för den här skiten. Kan vi hoppa så här? Alltså, kan vi dö från undre kanten just nu är frågan. Jag vet inte. Jag vågar inte testa, men det borde inte gå förresten, för menar, du kan ju inte dö från övre kanten när du kör vanligt, så jag vet inte. Där har vi 30 coins. Why not? Easy coins, så att säga. Vänta, nu måste vi trycka upp då, va? Eller ner blir det väl, eller? Ska jag testa? Ja, ner blir det. Okej. Nu ska vi se här. Vi kan väl gå in i det här röret då, antar jag. Så får vi se vad som händer. Så där, vi är klara, boys. Nice. Easy win, easy win. Det var den banan. Då är vi klara med avsnittet, hörni. Shit, vad nice. Då kan vi bara liksom... Ja, vi ska se hur det blir nu med main hall. Jag har faktiskt inte sett det här, tror jag inte. Nice, 100... Det blir 250 coins. Snart 1000 coins totalt. Riktigt nice. Där har vi det, hörni. Den fjärde hammaren är klar. Och main hall first floor är complete. Nice. Då kan vi fortsätta börja bygga mer då, antar jag. Jobs done, yes. Nice, main hall first floor is complete. Perfection. Whoever designed this exquisite castle deserves a raise. Var det du eller vadå? We have new building options now, okay. 1200 behöver vi för main hall second floor. Och vi kan inte bygga något annat. Så i nästa avsnitt så ska vi nog... fortsätta göra lite mer banor då hos Taskmaster. Vi kanske ska göra hundens banor, vi får se. Skitsamma. Men ja, vi ska göra mer banor hos Taskmaster i alla fall. Så tack så mycket för att ni kollat. Om ni gillade videon så är det bara att ge en like. Så ses vi nästa avsnitt. Så ja, hej då.